Tjenare, Isaacs på Geek Ninjas här, som fortsätter spela Subnautica. Och här har vi mina två havsmalar. Little Bug, Other Bug heter de. Nu är det så att jag har skapat kläckningsenzymer. Så nu ska vi åka ner till portalen här nere och åka till Queen Latifah, höll jag på att säga. Ja, den här jätte emperorn som pratade med oss, som vi skulle hjälpa. Hon vill ha hjälp att kläcka sina små ungar också, så då ska vi hjälpa henne med det också. Jag tror jag lämnar havsmalen här. Så simmar vi igenom här. Och då ska vi komma direkt till bassängen med Emperor. Precis ovanför den här kläckningsmaskinen. Så. Det var inte helt lätt att hitta alla buskar. Alltså man har ju skannat dem sådär till och från under spelets gång. Men sen gäller det att hitta tillbaka till dem när man ville... Ja, när man vill ha skott utav dem nu då. Så, nu är vi inne. Där är hon. Nu ska vi åka ner till maskinen här och sätta i det här enzymet och se vad som händer. Nu är jag här fram. Jag behöver sätta. Nu händer det något. Titta, nu kläcks de. Är hon glad, mamma, nu? Det ser så ut. Sätt. De är lyckliga. My young are swimming for the shallows. I thank you. Their freedom is my end. What will it be like, I wonder, to go to sleep and never wake up? Perhaps next we meet, I will be an ocean current, carrying seas to a new land, or a creature so small it sees the gaps between the grains of sand. Farewell. Det var hennes sista uppdrag att få hennes små ägg att kläckas av sina ungar, att få simma i frihet. Ja, då är det frågan om jag kan dricka det där enzymet också för att bli risk. Då hade vi motorn där. Jag åker upp och tar lite luft innan. Innan vi ger oss tillbaka till havsmalen. Hon har somnat här nu, mamman. Eller?
inte riktigt än. Ja, vi åker väl tillbaka och ser om vi kan göra lite enzym åt oss själva också och se om det hjälper att ta det som vaccin. Jag kan inte komma på något annat. Titta, här simmar de. De som är ungarna. Ska jag scanna dem kanske? Sea Emperor Juvenile. Sea Emperor unge alltså. Vänta, vad är det här för små grejer som de släpper? Oj. Undrar om jag varit frisk. Oj. Undrar om jag varit frisk där. Ska vi åka in till ubåten här? Se om jag faktiskt inte kan stänga av kanonen. Vi testar och skannar oss själva en gång, får vi se. Self-scan complete. Vital signs normal. No remaining sign of bacterial infection. Jag har varit frisk. Gåshud igen. Jag tycker det här spelet har varit sjukt bra alltså. Så här långt. Och det känns som en... Det kan bli en riktigt värdig avslutning på det också. Och se om jag kommer ihåg vart man skulle här nu då. Där borta var det. Nu borde jag kunna stänga av den här kalla kanonen. Eftersom jag är frisk så borde den tycka att I'm a healthy specimen och får stänga av kanon. Då testar vi igen. Titta! Kanonen är avstängd. Och vad mörkt det vart. Måste vi... Konstiga ljud det vart nu också. Jag bara gissa att vi bara ska behöva åka tillbaka nu. Vi tar väl ubåten tycker jag. Tillbaka. Och bygga klart vår... Jag tror bara vi har en del kvar på... Engine powering up. Vår lilla raket. Rig for
silent running. Oj. Och så kolla här så vi inte slår i något. Fel knapp. Ska vi äntligen få åka hem, tror vi. Ja, vi tar en liten paus och så kommer jag tillbaka när vi är vid basen igen och ser om vi kan bygga klart den sista delen. Nu är vi tillbaka och vi börjar närma oss basen. Där jag har byggt lite till redan sedan innan på raketen Neptun. Ska väl i princip bara bygga klart den här nu. Och jag har redan sedan innan tagit ska vi plocka ur lite grejer här, tror jag. Jag tror vi har här lite vatten. Nej, hade vi inget. Inte där heller. Ja. Jo, jag har plockat ihop alla grejer som behövs till bryggan på skeppet. Så att och det borde vara det sista, eller i varje fall bland det sista som ska behövas på skeppet innan man kan så. Hoppas vi inte blir sjuka igen nu när vi äter en massa. Men det tycker jag inte borde bli när vi har planterat dem själva. Normal. Nej. Vi är friska och krya fortfarande. Då ska vi se här. Enzym. Nej, där var inte vi skulle ha. Här. Det var de grejerna man behövde. Och så åker vi ut till plattformen här borta och bygger klart förhoppningsvis det sista. Sen ska jag visa er hur det ser ut. Man kan redan nu gå in i raketen, så att där har vi den cockpit. Vi bygger den biten också. Jag ser om det är någon mer. Det borde inte vara där. Cockpit ser ut att vara det sista som ska vara ovanpå där. Neptune 1 rocket online. Se där. Åker vi upp och kikar. Den här delen, den nedre delen, var klar redan förra gången. Eller redan innan. Här är det förråd. Här är communications array, alltså kommunikationssystemet. Här är accelerations, alltså booster rockets typ. Och här är hydrauliksystemet. Sen ska vi se vad det vart när vi byggde här då. Det är frågan, vi kan ju behöva bränsle också eller något.
Activate life support system. Det här då. Prepare time capsule. Ja. Boot up the primary CPU, alltså starta grundläggande datorn. Och här är det väl man kan sätta sig sen när allt är klart. Frågan om vi ska plocka ihop lite grejer och ifrån basen som vi kanske vill ha med oss. Och sen helt enkelt ge oss av. Och hoppas att det funkar. Det verkar ju som att det bränsle och hela köret i redan. Så ja. Jag fick väl jag fick ingen nytt nu heller. Ska vi se, databank. Fauna. Zebra. Och förhoppningsvis så skapar de där små ungarna ifrån den Emperoren. De skapar sånt där enzym så att ja, allt kan bli friskt på hela planeten. Då ska vi se. Ska vi ha vatten med oss? Ja, det kan vi ha med oss. Då måste vi plocka med oss handskar med. Den ska med, den ska med. Se, är det något så här. Ska vi ta med några såna här bara för säkerhets skull. Man vet inte aldrig vad som händer här. Jag tror knappast att vi kommer behöva dem, men ja. Vi tar några meloner och äter här innan vi åker. Jag tar väl några och lägger i förrådet också. Jag vet inte, ska man ta med sig någon sån här? Så vi är lite rik när vi kommer hem igen. Vi testar och åker iväg. Hej då kära planet. Dags att ge sig av. Då kör vi igång alla system här också. Vi börjar köra igång den där. Communications systems array active. Kör igång hydrauliken. Pressurizing hydraulics. Dags att starta. Auxiliary power unit online. Huvudsakliga boosters aktiverade. Då ska vi se här uppe. Botar systemet. Primary computer systems active. Vi ska förbereda vår tidkapsel. En bild. Välj den bilden. Jag
så ska vi skriva något fint. Time capsule ready. Jag var ju inte klar. Så. Sådär. Då var vi klara med den. Livsuppehållande systemen ska vi dra igång. Life support systems online. All systems are go for lift off. Då bär det av. Ready to launch on your command, Captain. Launch in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. We have liftoff. Time capsule jettisoned. Caution. Approaching orbital debris field. Orbital debris field clear. Performing gravity turn maneuver. Får vi se hela planeten som vi har varit på under. Confirm destination coordinates. Nearest interstellar phase gate. Engaging ion boosters in 3, 2, 1. Klarare. What is a wave without the ocean? A beginning without an end. They are different, but they go together. Now you go among the stars, and I fall among the sands. We are different, but we go together. Subnautica. Det finns att köpa på Steam. Och ja, jag måste säga att det var ett av de bättre spelen jag har spelat på väldigt länge. Och jag gillar faktiskt slutet riktigt mycket. Och lite längre än de flesta spelarna brukar vara nu för tiden också, vilket är trevligt. Jag får tacka så mycket för er som har följt med och kollat på alla avsnitt utav Subnautica. Och så får ni gärna hänga med på andra spel vi kör på kanalen. Så glöm inte att prenumerera och gilla gärna det här klippet och kommentera om ni vill. Så ses vi i kommande spelvideos. Det var allt för Isaacs och Subnautica. Tack så mycket. Hej då.